Ah! Fan vad mobbat den var. Ja. Ha en sax redo när ni öppnar era fucking presenter. Hej mina kära sköner! Idag ska vi öppna julklappar. Det här är en julklappstipsvideo i samarbete med ingen mindre än Cool Stuff. Alltså som ni ser, jag har så mycket grejer. Alltså ni ser inte ens hälften av grejerna som finns i bild. Alltså det är ju så jävla mycket grejer. Mina kära vänner, det är ju så här. Det är typ mindre än en månad kvar innan det är julafton. Alltså, kan ni fatta att det har gått ett helt år? Alltså jag kan verkligen inte förstå, jag måste ha vatten. Helt ärligt nu, jag suger på att komma på alltså julklappar till folk. Jag är så jävla, vad fan ska jag köpa till den? Vad fan ska jag köpa till den? Och jag slår vad om att jag inte är ensam om att vara dålig på detta. För att jag vet verkligen inte vad jag ska köpa till folk. God jul! Hur som helst, Cool Stuff är ju en av de här sidorna som har, alltså det är verkligen den ultimata presentsidan. Alltså, om det är helt ärligt nu, med handen på hjärtat, om det är någon gång som jag bara, vad fan ska jag köpa till den personen, då går jag in på Cool Stuff och typ letar igenom typ hela det sortiment. Så hittar jag garanterat någonting som passar den personen, för att det finns så jävla mycket grejer. Alltså jag skojar inte. Så jag tycker vi börjar nu. Var ska jag börja? Okej, jag tar den här. Nej, vad fan, vilken ska jag ta? Jag måste bara säga en grej. Ser ni hur fint inslaget detta är? Och det är, jag har inte slått in det här, utan det är Cool Stuff som har slått in det här. Så att jag tror till och med att man kan be dem att slå in paketet så att det kommer så här. Det är fint papper också. Jag trodde faktiskt att de skulle skicka det i Cool Stuff orangea papper. Jag bara, men okej, okay. Make it more obvious. Alltså regel nummer ett när du ska öppna presenter: ha en sån här närvarande. För då kommer det alltid behövas en sån här. Alltså jag, det är alltid någon som bara, är det någon som har en sax? Nej, vi glömde hämta. Och så måste man lite sju kvart efter en saxjävel. Alltså 90% av tiden av julklappsöppningen är liksom att leta efter en jävla saxjävel. Skitsamma, vi börjar med den här. Men jag har inte fått så här mycket julklappar sedan 1997. Jag skojar inte ens. Oh my god, ja just det, den här. Första grejen är en Tilemate. Find your keys, phone, anything. Det här är så jävla smart. Alltså på riktigt nu, om jag inte hade fått den här så hade jag fan köpt den. För att jag är verkligen en sån som tappar bort saker hela jävla fucking tiden. Och jag vet flera stycken som bara, vart är bilnyckeln? Jag hittar inte bilnyckeln! Bilnyckeln! För fan! Ni bara, vad har det med saker att göra? Jo, det här är en liten tag som man sätter på. Alltså det är som en liten, ja det är en tag som man sätter på en nyckel eller en telefon. Eller ja, jag ska fan ge en sån här till Tova för att hon kommer fan få damp. Om man tar bort sina nycklar. Alltså jag vet att hon får det och jag har varit med förr. Okej, nu står det ju på fucking spanska, vad i helvete. Fixes eller ni borte själv objekt. Man bara, jaha. Det finns tre stycken till i en sån här låda. Så du får fyra stycken i en låda. Det är perfekt om ni har typ fyra stycken i familj. Jag har sett den på din pojkvän så du vet vart du har den. Bara, find my boyfriend, yeah. Man måste ha en app till den här. Kan man logga in här då med antingen Facebook eller with email. Jag har haft lite pepparkakor här, det här var jättetrevligt. Trevlig julstämning. Klick. Det Tile logo begin activation. Åh! Fy fan! Nu är den här kopplad då till min telefon. Och, alltså du kan sätta det på vad fan som helst. Laptop, tablet, kamera. Oh my god! Headphones är fett bra att sätta på. Herregud vad man tappar bort dem där. Jävla bra. Okej. Okay. Next thing. Okej, okay, det här. Har du fått Homer Simpsons i en burk? Det här är fluffy slime. Åh oh, nej. Åh oh, jag kan lätt göra en sån satisfy video nu. Fan vad nice med fluffy slime. Alltså shit vilken. Det är fan mig bättre än vilken stressboll som helst. Ta väl den här då. Yes. Thank you god för det här. Alltså thank you god. De kom på massagemaskiner eller vad fan man ska säga. Det här. Jag har så jävla mycket problem med. Jag blir jättespänd i axlarna och i rygg. You name it. Jag har en kudde sen innan som har liksom två stycken såna typ massagekulor här i som masserar skitbra för ryggen emellan skulderbladen och liksom ryggen överhuvudtaget.
Men jag upplever inte att den når ända upp hit och upp i nacken. Och det är typ här på axlarna som jag blir som mest spänd. Så därför tänkte jag att jag tog hem en sån här istället. För att den här kan förhoppningsvis massera mig på den här delen lite bättre. För jag är en sån som blir så jävla spänd så jävla lätt. En till fluffy slime. Okej, okay, so another fluffy slime med en jävligt nice Shrek-grön färg. 230 gram slime är det i en sån här. En tredje slime! Oh, jävlar vad nice färg. Kan det vara en fjärde slime i den här? Ja! En fjärde slime! Oh la la! Surprise, I'm in love, I'm in love. I can't get enough. Oh my god. Vem är det som har gjort den låten? Oh my god. Åh, oh, vad nice. Fan vad nice, kolla den här. Fy fan. Hot dog maker. Du kan alltså grilla dina korvar här uppe på och värma dina bröd nedanför. Den här ska jag ge till min pappa, för han älskar korv. Alltså han älskar verkligen korv. Så den här ska jag fan ge till min farsa. Så för er som älskar korv och som bara vill ha en simpel jävla korvgrillning, this is the one for you. Okej, nu har vi två paket kvar. Nej, är det sjuk redan? Det här, mina damer och herrar, är en freaking värmeskylt. Nej. Det här är en värmefilt. Jag som fryser hela tiden under den här årstiden. Det här är min dröm. Jag vet också att jag har en morsa som har en tendens till att frysa ganska mycket. Så jag funderar på om jag ska ge den här till henne. Julklapp, för att jag tror till och med att det var jag som pajade hennes förra sån här. För att jag glömde stänga av den. Och kom ihåg, om ni köper en sån här, stäng av den. För att den går sönder om du inte gör det. Hej på er, ja för fan. Jag vet att det ser helt annorlunda ut och jag vet att jag inte sitter i samma rum. Och jag vet. Men det var så här. Det var en hel jävla fil som typ balla ur, alltså den funkar inte. Där jag har typ hälften av grejerna som jag visar upp, av någon anledning så funkar inte den filen. Så jag får spela om på nytt. Jag är hemskt ledsen för hur jag ser ut, men jag är född sån. Fan, ska jag göra saker. Nu tänker jag visa de sakerna som fanns med i filen som kraschade. Helt enkelt. Här är den första grejen som jag tänkte ta upp. Det här är en stjärnprojektor, så heter det. Det är en stjärnprojektor och det är alltså en liten grob grej som, ja, som man ställer på golvet eller på nattduksbordet och sen så lyser det alltså stjärnor i taket. Man kan ställa in skärpa, man kan ställa in rotation, man kan ställa in så att det blir stjärnfall. Det finns, man får två olika filmer till också och den ena är bara vanlig stjärnhimmel och den andra är liksom stjärnhimmel med inritade typ så här stjärntecken. Jag tänker att det här kan vara skitnice grej om man har svårt att sova och bara ligga och titta upp på stjärnhimlen och typ lyssna på typ så här. Who can say where the road. Jag har provat den faktiskt. Jag tycker att den är jättemysig. Jag tror att jag ska boosta upp den kväll så att jag kan sova bättre. En till grej som jag fick med, inte en skitrolig grej, men ändå en grej för oss som åker eller kör bil. Det här är alltså då en sån liten platta som man kan sätta i bilen. För oss som kör eller åker bil så kanske vi vill typ lyssna på musik och så kanske vi vill lägga telefonen någonstans. Eller få alternativt telefonen eller kameran. För jag, min tanke är så här att jag ska typ kunna göra vloggar i bilen. Och jag vet att jag har haft sånt, när jag åkt med Tova till exempel, så jag har haft sånt struggle med att när jag ställer legeran där så och då tänker jag, fan man skulle ha någonting som verkligen sitter. Så att man liksom, jag vet att Tova har löst det med typ tejp tidigare när hon har gjort videos i bilen. Men det här känns som ett skitsmart alternativ liksom. Det som känner personer med mycket skägg. Som ni med erfarenhet vet av att det blir skägg och hår fan mig överallt i badrummet. Då är den här skitsmart. Det är helt enkelt typ en haklapp för skägghår. Så att han ska kunna raka sig utan att det hamnar skägg i avloppet. Så att avloppet stannar. Stannar. Så typ man dammsuga och sopa och kvasta och allt vad det innebär. Och det kommer inte i avloppet så att det blir stopp. Så till er som har skägg. This is a pretty smart thing. Här i den här lilla påsen så finns det en typ sovkudde. Och inte en sån vanlig nackkudde som
man sover skitdåligt med, enligt mig, för ärligt talat. Jag sover så jävla dåligt på såna. Jag personligen, rent naturligt för mig, så känns det som att när jag åker tåg, för jag åker tåg en hel del mellan typ Malmö och Karlstad, det är ju en hel del tid man åker. Det är ju en jävligt lång väg. Det jag brukar göra när jag reser, ärligt talat, på tåg, det är att jag drar ner bordet och lägger mig så här. För det är så jävla mycket skönare att sova så än att sova så här. Men den här kudden är alltså då en kudde, en sån nackkudde där man ska kunna luta sig fram och vila liksom ryggen. Alltså det är jätteskönt för ryggen. Och här får du se hur den funkar. Det ser ut som en väst. Alltså ja. Åh nej, ska jag göra det? Då. Jag tänker att man ska hålla den så här om man ligger och sover. För jag tycker det är så jävla obekvämt att sova med en vanlig. Så man kan bara sova så här. Åh! Fan. Vad mycket skönare för ryggen och för nacken att sova så här på ett tåg, typ. Fast fy fan vad mobbat det måste. Och det här var så jävla skönt. Fy fan vad jag hade somnat mycket lättare så än på något annat sätt. Man kan ha den så här. Okej, inte för att man har så mycket plats i plan, men... Ryanair, alltså skjut mig vad trångt det är. Jag måste tacka Tova också för att hon ville hjälpa mig att vara lite kameraman. Sen en till grej som jag... Alltså alla de smarta grejerna försvann verkligen i den där filen. Fan vad dråkigt, skitsamma. Här har vi en skrubba. Skrubba washbag. Är det en kondom? Det här är alltså en handtvättmaskin. Som jag så fint kallar det. Nej men alltså, jag tänkte så här när jag såg den här. För att i det här jävla lägenhetshuset, och jag vet om att jag inte är ensam om detta som bor i ett stort lägenhetshus. För det här gäller för alla som bor i stora lägenhetshus. Jag tror ni känner igen det när jag säger att man får fan mig tvätttid varannat fucking millennium. Och ibland så känner jag bara, fan vad jag vill ha den tröjan imorgon. Men jag kan inte ha den förrän på tisdag den 25 2018. Så då tänkte jag, fan vad smart att ha en sån här och bara tvätta sitt favoritplagg fort som fan och hänga upp den hemma så är den färdig till den. Helt ärligt så gjorde jag faktiskt det med den här tröjan. And I'm gonna show you what I did. Nu ska vi testa den här. Se något. Så ska jag skriva såhär. Andas. Så. Våldlösa! Så ska jag till den här stan. Verkar det som. Till med varmt vatten. Eller kallt vatten, men jag tar varmt vatten i matat. Okej, det är inte väldigt så mycket vatten. Åh, oh, jävlar! Oh. Alltså, rulla den här. En klipp. Och sen tillflöjt. Kokain. Om man bara, fan, jag vill ha den där outfiten, eller den tröjan imorgon, eller de trosorna, eller de strumporna, eller vad fan som helst, eller de byxorna. Så kan man bara använda den här. Hoppsa. 30 sekunder till 3 minuter ska man göra det då. Ser ni fan vad skitigt vattnet är? Nu finns ju ingen centrifug för detta då. För det är ju det som gör att den inte är så här jävla plastblöt när man tar ut genom. När man tar ut genom tvättmaskin, så det är ju lite skillnad såklart. Så. Så, last but not least, det här spelet. Det här är faktiskt det enda till spel som jag har, som jag fick hem. För att det här är liksom då ett spel som jag tyckte personligen passade mig väldigt bra. Det här är någonting jag borde ha på mig samtidigt som jag spelar Mollemäck. Alltså helt ärligt, alltså, det verkar vara ett spel där man får typ tärningar. Och så står det typ så här skrik eller gör en ful min. Och så ska man helt enkelt inte nå upp till det röda. Men ja, det lär inte bli en challenge när man spelar det med mig, kanske. Don't lose your cool! Spelet för dig och dina vänner! Man kan hitta tofs när man spelar det här spelet till igen. Händer det? Nej. Skruva bort din fula min! Köp batterier till det här jävla spelet innan du köper det, okej? Okay? Alltså skruvmajsel, så jävla tråkig uppfinning. Ja, ja! Jag fattar grejen. Händer det något nu? Mm. Nej. Tanken är att den ska bara bli grön och man bara såhär är lugn och sen bara till knappar med den även kalibreras. Aha.
Nej, den är grön, den blinkar lite grönt. Du är okej, Bertie. Nej. Blir den röd? Nej, men den blir lite orange. Ah! Ah! Du kommer ha den här på dig varje dag nu när den funkar. Det är så jävla fult det ser ut. Du bara sitter på den och bara kalibreras. Du ser som en fucking unicorn. Gör den här sånt nu? Ja, alltså den blinkar bara grönt nu. Okej. Okay. Ah! Vad gör du nu? Nej, den bara blinkar grönt. Okej. Okay. Alltså va? Vad leker den? Jag vet inte vad den leker. Det är som att det är ett livslevande alarm. Fick du en idé? Så mina kära vänner, förlåt att det blev en liten, förlåt att det blev lite bara så här i mitten nu av allting, men the wonders of technology. Alltså ibland undrar jag faktiskt på riktigt om min kamera försöker knulla mig i röven. Hur som helst, moving on till the normal video. De har verkligen allt möjligt och jag tycker det, alltså den här sidan är verkligen, de har verkligen allt möjligt på den här sidan. Jag tycker verkligen den här sidan är riktigt dope, alltså om jag får säga det själv. Just av en anledning att de har allting. Och det är verkligen så här, det är svårt att inte hitta någonting som passar till någon. Gå in på den här sidan och kika. Jag kommer länka alla de här grejerna nere i beskrivningen om ni skulle vilja ha någonting av de här. För att det är många grejer, alltså typ de flesta grejer, de rekommenderar jag verkligen, verkligen starkt. Speciellt den här taggen. Go ahead and shop your Christmas gifts inne på coolstuff.se. Så hoppas jag att vi ses snart igen. Och jag hoppas också att ni får en mycket trevlig julafton. Glöm inte att följa mig på Instagram och Snapchat så hörs vi snart igen. Mina kära, så får vi en ny och trevlig. Då vi ses, adjö, farväl, god.